men vänta nu. Det där vart ju fel. Weed battles. Ja, så där ser det ju inte ut egentligen. Men så här är det. Nej, vad händer nu? För mig laddar... Nu är... Jävla snygg grafik det. Fail to connect. Marco, var är du? Jag är blått team. Men vad är jag då? Jag är grön. Eller vad har du för health bar? Oh, helvete av pickandes man högt. Nu är jag med. Här är någon. Då tar man lite vapen. Yes, han är en sex då. Ah, jag dog. Åh, oh, man kan springa. Jaha, nu försvann det. Vänta, då. Jag kan starta, vänta. nu försvann ju Sarven. Nu är det bara låsta Sarven. Ja, men någon kan starta en server och så dog vi allihopa. De här vill gå och lägga oss och då stängde de ju. Round 5 spawn. Nu create jag ändå. Vad heter den då? Makon kompo EU free for all create match. Så där, ska vi se vad som händer. Vad heter den då? Makon kompo. Nope. Mako, du och jag blir team till grön. Ja, okej. Okay. Alltså ready. Nu. Jocke och Mongo. Heter han Mongo? En Mongo nej, det är inte bara, jag måste ställa om musen. Åh, Kalashnikov. Fan, heter han Kalashnikov? Hur fan stänger jag av? Det är ju fel. Håll. Här, Mako, här uppe. Ja. Här. Jävlar vad vapen. Det är inte ju värld. Jag kan inte spela, det går inte spela. Hur fan ställer jag om? Game pause. What? Ska inte de där sprängas, eller vad hände? Och nu sprängdes de där borta. Jag såg det. Oh, vad händer? Åh, oh, det kom bomber! Oh, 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 oh. Vem sköt dem? Ja, det var ett flygplan. Ja, någon måste jag... Ja, jag dog. Men varför har de så bråttom igen? Nej, men alltså bomberna som föll. Så dog jag. Alltså, det rakade missilen. Marco, ta en. Här dog jag. Nej, nu kom han med mössan där. Ja, vad fan, kom inte han för att ta! Aj, vad jävla... Marco, du sitter med en vajs. Var får du? Jag vet. Var fan får du? Varför kan jag ta den här? Ha! Fan, jag... Svarta kassaapparatsljud. Hörde du det? Det var ett svart kassaapparatsljud. Kring. Blöder. Har du hittat det eller? Va? Vad är det som Träng ut åsnorna i hörnen. Visst. Värm dina laster, min vän. Om jag hittar ett snipergevär och sikte, så siktade jag dig mitt i pannan och tryckte av, men du tog inte en skada. Jag bara, va? Det där är mina grejer. Jo, som jag hade. Jag vet inte om man byter i samurajsvärdet. Ja, med scrollen. Ja. Jag vet inte om man ska få, vad heter det? Samurajsvärdet. Fan. Du blir avlivad i något. Åh, såg du? Åh, nu kom jag. Nu kommer du möta någon som var... Oj. Fan här, jag har inte träffat på en jävel. Det är för att ni står där uppe och fega. Ja, de står på containerna på berget. Jag springer upp. Ja! Döda den jävla fucker! Ah! Tryck R, ladda om. R, ladda om. Bra. Åh, vad är det där? Kolla om du hittar first aid. Det finns en röd låda med vitt kors på. Om du hittar ett sånt och tryck på för att hinna. Nu kom väggen och ta Jocke.
Alltså skjuta mig i ryggen. In här i mina. Det är någon slav om vattnet skitnära det. Nej! Fan, grafiken försvann för mig. Fan, jag såg bara väggen. Jag såg inte att sköta. Så jävla dåligt. Ja, vi får din kamera. Ja, jag ser någon för. This next part is my favorite part of this time to shine. Ah, jag dog. Någon sprängde mig, jävlar. Ja, det var många. What the fuck? Okej. Oh my god, vad hände där? Såg ni i slutet? Du får röja dem. Vad fan hände där? Men vad fan! Kapsen, ja. Vad jävla shit! What the fuck? What the fuck? Nej, fan! Vad fan! Nej, fan! Ja! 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 Nej. Fan, ska se vad jag är. Nej! Jag tar till rymden! Skjut mig! Skjut mig! Skjut mig! Fan! Nej! Fan! Nästa ställning! Nej! Stick upp på mitten! Nej! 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 Yes! Jävlar, jag kutar! Nej! Jag var tjejsbajset! Motherfucker! Vad fan kan du dö? Spring! Nej, jag drar med sparken. Jag tror att han dog. What the fuck? Fan vad det där är sträng. Oj, det smalde. Jävlar vadå! Åh helvete. Oh, bomb, jäkla lag, what the fuck! Det tror jag. Få den här spåken, spåken! Nej, helvete. Nej, helvete. Fick ni så, nej? Var det där? Där är han, där är han! Avslut raket! Jag är bakom, bakom! Nej! Nej! Fan då! Vad kör du, Marco? Men vad fan! Har du en partytuta i munnen? It's never near it. Det är viktigt. Ja. Det går inte bra det här, alltså. Vänta, vad är det här? Jag ser dem, jag ser dem här. De dödar mig, de dödar mig! Jag är en död, jag är en död katrull. Patrull. Aj, aj, man. Fucker. Oh yeah, you like that.
I just need you to get real loose. Grab your loved one, or grab your love partner. And if you're by yourself, no worries. Just follow after me. Say less. What you wanna do now?